Det var från USA-vistelsen. Ja, det var det. Hur lång tid sträckte hon? Ja, hela hösten. Det var så långt. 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 Välkomna! Vi ska få höra Peter Wallsten tala om fred och utveckling, samband och förutsättningar. Och det är i sig värt att komma för. Men dessutom har vi en alldeles särskild ytterligare anledning, och det är nämligen att vi ska få glädja ut fuktpriset till Peter. Och det är ju så att i år hade vi två fuktpristagare. Kajsa Johansson och Peter Wallensten. Men som jag sa då, några av er var här när Kajsa fick sin förtöljningsavtal, att det inte är delat pris, utan det är två pris. Mm-hmm. Två hela pris. Och anledningen var den, när vi sitter och jobbar i den här priskommittén, så blir det väldigt mycket äpplen och päron. Och vi fann att vi hade kandidater som liksom hade en lång och framstående yrkesgärning bakom sig, och prisvärd och meritvärd och allt sånt där. Och så fanns det kanske andra som stod i början eller mitt i någon gärning som man kände att man ville uppmuntra. Så ibland vill man så säga. Och då kom vi på en general tanke att man kanske kunde dela ut två pris. Och vi kanske även i fortsättningen ska tänka så. Ibland. Så det var bakgrunden till det. Men det är ju ingen som känner din gärning, och det gör väl många av oss här som tvekar minsta att du är värt ett fullt pris. Och jag ska läsa upp. Vi har inte samma, ska vi säga, one-liners som Svenska Akademin, men de är lite mer kött på benen på våra, så man förstår varför folk har fått. Då ser vi så här: Peter Wallensten tilldelas 2014 års FUF-pris för hans långa gärning för fred och konfliktlösning, som pionjär inom forskning och utbildning i Sverige, men även som medlare i många svåra konflikter. Peter Wallensten fortsätter att utveckla kreativa lösningar inom FNs fredsfrämjande verksamhet, bland annat genom sitt arbete med så kallade smarta sanktioner och med att inkludera genderperspektivet i hanteringen av svåra konflikter. Så, som sagt, varför detta får, och det är pekuniärt inte lika framstående som en del andra priser, men det hoppas vi är en bit ära, ett tjusigt diplom. Ett ständigt medlemskap i FUF. Och en liten blomma. Så det är jätteroligt att få dela ut detta ytterligt välförtjänta FUF-pris för allt du har gjort. Och även om det är för en lång gärning, så gläder vi oss också att det inte är slutet av en gärning. Eller det är inte en gärning som är över, utan en gärning som fortsätter. Men så vi hoppas ju att du fortsätter med mig du har. Varsågod, ska vi se. Tackar. Tack. Det var ingen liten blombukett. Det är en av de större jag har sett. Ja. Hoppas vi inte förfryser. Ja, nej, det ska vi bra. Kan vi ställa sätta dem där? Ja. Jag tar den här. Då ger jag ordet till dig, Peter. Ja.
ska bara göra den säkerhetsåtgärd som är nödvändig nu för tiden. Ja, stort tack för detta. Det var en överraskning. Det är alltid roligt att man blir uppmärksammad. Jag har på gjort olika saker länge. Och egentligen så är man ju motiverad inte av att få något pris utan av gärningen i sig själv. Man hoppas att den ska ge dem resultat som man strävar efter. Och själva processen är i sig själv ett värde. Hur man jobbar lika väl som resultatet. Men det är väldigt roligt att bli uppmärksamma på det här viset. Och som ni alla vet så håller jag på med freds- och konfliktforskning. Men jag tänkte berätta lite mer hur just det här hänger ihop med utveckling. Och fred och utveckling och de här sakerna hänger ihop. Och jag antar att det går bra att jag sitter. Ja, det är meningen. Det är ett fåtöljssamtal. Vad bra. Tack för det. Och då är det ju så. Om man tänker på de här två termerna, fred och utveckling, så finns det ju definitioner både av fred och av utveckling. Och ni märker att det är en akademiker. Jag börjar med definitionerna här. Som gör att alltihopa inkluderas i samma sak. Så vi har strukturell fred, det är detsamma som utveckling till exempel. Eller utveckling, hållbar utveckling inkluderar fred. Men jag tror att det är viktigt att skilja ut de här två lite grann från varandra. Och det blir lite mer en stringent diskussion. Och då kan man börja resonera så här, hur hänger fred och utveckling ihop? En kollega till mig som alltså efterträtt mig på den här posten som Dag Hammarskjöld-professor, han heter en norrman, heter Håvard Hegre. Han har gjort en, tillsammans med några kollegor, en prognos för hur mycket konflikt det kommer att bli 2050. Och det är en ganska positiv prognos. Antalet konflikter går ner. Och det beror då på att det är inbördeskrig och inbördeskrigen beror i hög grad på fattigdom. Och när vi minskar fattigdomen så ökar vi så att säga chansen för att det inte blir krig och så. Så det finns en långsiktig förhoppning här att utveckling leder till mera fred. Men tänker man lite närmare på det där så det är klart att väldigt många av de konflikter vi ser idag pågår i fattiga länder, men de är ju inte enbart där. Syrien är inte något omedelbart fattigt land, Ukraina inte heller. Och tänker vi ännu djupare så ser vi ju att de stora världskrigen, vilka var det som startade dem? Ja, det var ju de rikaste länderna i världen vid den tidpunkten. Och de var ju där av helt andra skäl. Det var inte bristen på utveckling som det såg ut då, utan det var snarare att de var oerhört rika som gjorde att de kunde bli så mycket starkare än andra aktörer. Så det här med att folk blir rikare är inte någon omedelbar garanti för att världen blir fredligare. Och man kan också titta på det i Östasien. Den enorma ekonomiska tillväxten i Östasien med Kina framförallt i centrum har ju inte gjort länderna där nere runt omkring mera lugna. Tvärtom, de undrar vad kommer Kina att använda de här resurserna till och hur mycket av det här blir militärt. Som med andra ord, det är inte så enkelt att mera utveckling leder till fred, utan vi måste kvalificera det där lite grann. Vad är det för typ av utveckling som leder till fred? Och omvänt, naturligtvis att fred hänger ihop med utveckling. Ja, det kan man ju se på det här viset att ska det bli några investeringar så förutsätter ju det att det råder fred i landet. Och om man försöker bygga upp ett land och allting raseras av krig och konflikter så kommer man ju ingenstans. Så fred är ju någon slags grundförutsättning i väldigt mycket av antaganden om utveckling. Men det är ett antagande som sällan är problematiserat. Men även en fred kan ju se ut på ett sådant sätt att det genererar nya konflikter. I någon mening kan man säga att det rådde i alla fall icke-krig i Syrien fram till 2010. Och sen får vi då ett av de största krigen sedan kalla krigets slut i Syrien. Det var alltså något fel på den där freden som fanns där. Så att varje typ av fred är inte nödvändigtvis en som genererar en bra utveckling eller genererar mera fred. Ja, det här är lite funderingar kring de här två begreppen och hur de förhåller sig till varandra. Och min slutsats av det hela är att vi behöver ha ganska höga krav både på vilken utveckling vi ska tala om och vilken typ av fred vi ska tala om. Och för min del är då den utveckling vi ska tala om är den utveckling som ger
en dignitet, en värdighet åt alla invånare i samhället. När folk känner sig värda och har en värdighet, då kommer de att vara tillfredsställda med samhället. Det är vad jag skulle säga poängen med utveckling, det är att uppnå detta. Och den fred jag talar om är naturligtvis den att man är säker. Att man vet att man inte kommer att bli fångad, slängd i fängelse eller mördad eller dödad av några av sina medborgare. Det är liksom grunden för fred, en trygghet rent fysiskt så att säga. Och att det här varar, att det har en viss varaktighet, att man känner att ja visst, min värdighet kommer att respekteras, min säkerhet kommer att respekteras och jag kan bygga mitt samhälle på att det blir så. Och det här har jag då döpt till kvalitetsfred, quality peace, alltså en fred med kvalitet. Och här kommer nu då dagens, som jag hoppas, enda riktiga reklamsnutt. Den boken som handlar om det här kommer ut i september, Oxford University Press. Kan ni titta på. Där finns det ett resonemang kring de här termerna och med lite exempel. Så det är så jag ser alltså att fred och utveckling ligger väldigt nära varandra, men det vinner på att vi försöker specificera vad den ena är och vad den andra är, snarare än att lägga in alltihopa i en enda jättestor definition. Och jag tänkte att jag kunde illustrera det här då på ett personligt plan med en personlig erfarenhet som har att göra med en medlingserfarenhet som jag hamnar i då som akademiker. Och då försvinner vi iväg från den här kalla delen av planeten till en ö som heter Bougainville som ligger i Papua Nya Guinea. Och det är så här år så är det 30 grader varmt där, så vi kan ju tänka på det när vi byltar på oss här. Och ursprunget är ungefär så här att jag får ett telefonsamtal från en liten universitetsenhet som finns på den här ön i Bougainville. Och samtalet går ungefär så här. Är detta professor Wallensten? Ja. Vi har läst er artikel. Jaha, man blir ju lite förvånad. De ringer från andra sidan planeten och säger det. Jag blev så förvånad att jag inte ens kommer fråga vilken artikel. Jag har ju faktiskt skrivit flera stycken. Och sen kommer slutklämmen. Can you come? Kan du komma? Jaha, det var liksom rakt på. Och det här är ju på en tid som ju var före internet och sånt. Det är en knastrig telefonlinje och ett sånt här långt telefonsamtal kostar ju massor. Så man kan inte ödsla tid på någon större förklaring av vad det hela handlar om. Utan frågan var bara, can you come? Och då började jag hämta mig lite grann. Genom det här konfliktdataprogrammet som vi hade redan då så visste jag ju vad det var för en konflikt. Så det var inga problem. Men jag tänkte, Papua Nya Guinea ligger ju ganska långt bort. Så min enda fråga är, har ni några pengar? Det kostar i alla fall att köpa en biljett. Och då säger de, nej, det har vi inte. Men du är välkommen i alla fall. Så då grubblar man, vad ska jag nu göra för att klara ut det här? Och då har jag en god vän som vid den tiden råkar vara chef för Sida som heter Carl Tham. Så jag ringer upp Carl Tham och frågar, kan Sida stödja det här? Jag tippar att en biljett kommer att kosta ungefär 50 000 kronor. Det var en stor, stor summa. Och jag hör honom fundera lite grann. Jag hör liksom hur det rasslar igenom alla målen för biståndet här. Och till slut säger han, ja, det är helt förenligt med biståndet. Jag kan ge dig 50 000. Men, och så vill han ha en rapport, givetvis. Så att tack vare detta så ser ni här då en koppling omedelbart mellan utveckling och bistånd i form av Sida och fred i form av att göra någonting här för Bougainville. Så jag flyger iväg till den här ön och träffar då på en gång premiärministern på den här ön. Eller i själva verket Papua Nya Guinea, om de som vet, så är det ju egentligen ett konglomerat, ett antal öar. Så jag hamnar först är Port Moresby som är huvudstaden på Nya Guinea. Och Nya Guinea är så att säga grunden i det hela, så är det mängder med andra öar som ligger till, och där ligger också Bougainville. Och då träffar jag premiärministern i hans kontor och han förklarar vad den här konflikten handlar om. Och för honom är det väldigt tydligt. Den här konflikten handlar om att på den här ön, Bougainville, finns en koppargruva. Och den där koppargruvan har gett sådana stora inkomster till staten att den vill han öppna.
Men vad som har hänt är att en grillarörelse har sprängt kraftledningsstolparna till den här gruvan, så gruvan har stannat. Och i och med att gruvan har stannat så kommer det inte några pengar till statskassan. Och det här är nu en kris för staten, och han har skickat dit en grupp, man kan kalla vad man vill, men ganska brutala typer som har försökt ta tillbaka makten över gruvan, men de har inte lyckats. Utan grillan som har bildats där håller då den här gruvan. Och han beskriver naturligtvis detta ganska ingående, för det har stora ekonomiska effekter för staten. Men grundtesen är att den här ön Bougainville vill bli självständig. Och jag, säger han ganska ordagrant på engelska, jag är statsminister för det här landet. Det var intakt när jag blev statsminister. Jag ska lämna det intakt. Så jag kan inte acceptera att någon del av det här riket bryts loss på något vis. Han är väldigt tydlig på den här punkten, och det är hans bottom line, och då får gruvan vara stängd. Och sen säger han till mig att han uppskattar då att jag kommer här med hjälp av det här initiativet från det här studiecentret på ön Bougainville, så han hälsar mig lycka till. Och så säger han bara en sak som avslutning som går ungefär så här. Nu är det så här att det är två grillaledare där. Det är Francis och det är Sam. Och vi har inte sett till Francis på sistone. Så vi tror att Sam har slagit ihjäl Francis och ätit upp honom. Lycka till. Och då ringer då några ord i min hjärna här som kommer från min far, som säger när jag berättar att jag ska åka dit, säger jag, kommer ihåg Sten Bergman var där på 1950-talet, och kommer ihåg vad Sten Bergmans bok hette. Den hette Min far är kannibal. Är allt det här nu bekräftat genom statsministern? Ja. Så här ser ni då lite antropologi i hela den här frågan. Jag flyger då till den här ön, och det visar sig att den enda bil som har tillstånd att åka genom stridslinjerna, som är ganska tydligt runt gruvan, är universitetsbilen. Bilen med ett universitetsemblem. Så vi åker då från militärens sida, och de ser väldigt buttra ut när vi åker igenom vägspärrarna där. De är väl utrustade, de har stora tunga kängor, de har såna här kamouflageklädsel, eller de har jättestora vapen som är väloljade och fungerar. De ser som sagt ganska bistra ut. Och sen kör vi genom ett ingenmansland. Där ligger en skola som är övergiven. Jag noterar den, för jag tänker att det kan vara en mötesplats kanske. Så kör vi vidare. Och så plötsligt så är vi inne i det territorium då som kontrolleras av den här grillan, den väpnade rörelsen. Och plötsligt kommer de ut ur skogen, djungeln, och omringar hela bilen. Det är otroligt överraskande. Jag kunde inte se att det fanns någon där i den här djungeln. Det var alldeles mörkt och svart inne i djungeln, men där fanns de, och plötsligt kommer de ut. Och de är då, i bästa fall har de skor. De är klädda i kortbyxor. Några, de har inte riktiga uniformer alltså. Någon har en liten för liten tröja, en t-shirt som det står I love New York på. Sannolikt från någon second hand utdelning på något vis. Och de är jätteglada. De smilar och är jätteglada och hälsar då denna professor från Sverige välkommen. Det är liksom en helt unik situation för oss alla, skulle jag tro. Så de klättrar upp på bilen och kör oss vidare, eller berättar att vi ska köra. Så vi kör in i en djungel, och sen säger de plötsligt, ja, nu kan vi inte köra längre. Här måste vi parkera, och här måste vi gömma den här bilen. Därför att regeringen har helikoptrar och sånt, och de är farliga, de kan se vad vi är. Så nu får vi gömma den här bilen här, och sen får vi gå. Och så börjar vi vandra in i den här djungeln, och jag börjar då inse att jag har inte den blekaste aning om var jag är någonstans. Jag tänker på att egentligen borde jag vara hemma i Uppsala i en föreläsningssal. Kommer jag någonsin att komma tillbaka till detta? Vad har jag gett mig in på här egentligen? Och vi vandrar, och till slut så kommer vi fram till ett läger som uppenbarligen är grillans läger. Och där kommer då ut från och möter oss
kommer en stor kraftig man, och det är ingen tvekan, man ser hur alla uppträder, detta är chefen. Så han kommer fram och lägger fram sin näve så här och säger han, "Hi, I am Sam." Aha, jag kommer ihåg vad statsministern sa om Sam. Och så säger Sam, "We have to celebrate." Att jag nu har kommit här, det är riktigt trevligt, det låter ju bra. Och på någonstans ifrån så har han fått tag på en machete. Och jag ser fortfarande den där macheten som han har i handen och hur solstrålarna blixtrar i det skarpa, skarpvässade blad. Och sen hör jag, shup, så här går det. Och på något annat märkvärdigt sätt så har han fått tag i en kokosnöt i den andra handen. Så, shups, så klyver han kokosnöten och lämnar över den till mig. För nu ska vi fira att jag har kommit här. Då tänker jag, nu ska jag kolla vad det här är för sorts person. Och eftersom det är varmt så har jag tagit med mig det enda jag kunde hitta. Och det här är nästan lite reklam så vi får klippa bort sen. Men det var två stycken Coca-Cola-burkar. Så med Coca-Cola i då givetvis. Så jag lämnar över de här till honom. Ska vi se. Är han nu i en antiimperialistisk kamp så kommer han att bli upprörd här. Så han tar burkarna och så tittar han på dem i sin stora näve och säger, "Wow, Coke. I haven't had Coke for 2 years." Han har varit i djungeln i 2 år och inte fått sin Coca-Cola. Så då skålar vi för freden här. Jag dricker kokosnötsmjölk och han dricker Coca-Cola. Och det börjar väldigt bra. Så sätter vi oss ner och han inleder mötet då med en bön. En kristen bön. Och sen så börjar vi diskutera. Och så frågar han så här, "Well, professor, varför måste vi vara en del av ett land som vi inte har valt? Hur är det med demokrati? Vi har aldrig valt att få vara en del av Papua Nya Guinea. Och nu hör vi på radion här att Litauen har förklarat sig självständigt från Sovjetunionen. Varför kan inte vi göra likadant? Kan ni förklara för mig?" Det är en ganska bra fråga. Hur många länder har egentligen skapats demokratiskt? Ja, man kan tänka efter. Så det är hans fråga, varför måste vi vara en del av det här? Särskilt som det är en regering som uppträder illa mot oss och skickar mot oss dessa thugs, som han kallar dem, soldater, sa regeringen. Och de begår övergrepp mot oss och vår befolkning här. Och vi har faktiskt styrt oss själva i 40 000 år innan de här kolonialisterna och andra kom hit, och den här regeringen är inget annat än en förlängning på det. Vi kan styra oss själva igen. Så det är hans perspektiv. Och han vill, det är tydligt och klart, de vill ut. Och ni hörde statsministern säga, "Nej, men jag kan inte tänka mig att dela upp det här." Så det är verkligen totalt motsatta uppfattningar. Så vi sätter oss ner och jag får en bra beskrivning och en skildring av hur han ser på det här. Och grunden i det hela är då kopparn och koppargruvan. Det visar sig att den här ön har en fantastiskt hög kvalitet på sin koppar. Så det är lätt att utvinna den, och de har i stort sett gjort en stor gruva. Det är en öppen gruva så att det inte är något man går ner, utan det är, man bara gräver upp land helt enkelt. Och sen skeppar man ner det här med den väg som finns ner till hamnen som man har byggt, och sen iväg. Och det rasslar in pengar till regeringen på det här. Men han säger, vi som bor här, vi får inte någon nytta av det här överhuvudtaget, säger Sam. I själva verket är det så att den här grävskoporna som kommer och gräver upp här, de gräver upp våra trädgårdar. För det vi har levt på här tidigare har varit trädgårdar, alltså ganska små men ganska väl komponerade odlingsområden. Så det innehåller lite palmträd och det odlas lite här och man kan ha något litet djur. Och det har räckt för att folk ska ha en bra näringsmässig standard. Men nu så grävs det här upp och vår mark försvinner. Vad ska det bli av oss? Ska hela ön grävas upp? Säger han, och det är hans scenario. Och det är inte orimligt därför att det är jättefin koppar i hela den här ön. Så det kan mycket väl hända att man gräver upp alltihopa. Så vi vill ha stopp på det här. Vi vill bo kvar här. Och det måste vara att vi kan bli utan några vägar eller sånt då, men vi kommer att klara oss. Det är hans perspektiv. Regeringsperspektiv har ni redan hört, det här är den stora inkomstkällan. Så att vi får en bild här alltså av hur den här typen av utveckling med den här typen av råvarudrift skapar effekter i det lokala samhället som inte finns med i några kalkyler.
Ja, efter det här, så när jag väl kommer hem igen, så ringer jag upp en vice chef för Boliden och frågar dem, känner ni till den här gruvan? Och då säger han, ja, den här gruvan i Bougainville, den känner vi väl till. Den är beskriven i våra facktidskrifter. Den är den mest lukrativa gruvan som har öppnats på de sista decennierna. Ja, det är själva verket så att redan under första året av produktion så tjänar de in hela kostnaden för denna investering. Då tänker jag, detta är ju fantastiskt. Det är ju precis vad grilla folket har sagt till mig, att de har tjänat så kopiöst på den här gruvan. Här bekräftar han det. Och då säger jag till honom, ja, nu är det så att den där gruvan fungerar inte. Och den här grillarörelsen vill inte ha den, men vissa inom grillarörelsen säger att om den drivs under en vad de kallar responsible management, så kan man tänka sig att den öppnas igen. Så då frågar jag honom, ni i Boliden, ni är väl responsible? Ja, absolut, absolut. Det är väldigt responsible. Och så beskriver jag lite grann hur det ser ut där, och så säger han, nej, det där låter inte bra. Det låter inte som man har gjort den typ av miljöåtgärder som vi skulle behöva göra här. Så jag säger, det låter ju väldigt responsible. Så ni skulle kunna ha det, införa sådana bra miljöåtgärder. Ja, det skulle man kunna göra. Så. Jaha, men kan man inte tänka sig då en lösning här, att ni tar över den här gruvan? Ja, ni är ju konkurrenter, och det är ju så jag har lärt mig att nationalekonomin säger att ni konkurrerar med varandra så ni kan ta över den här gruvan. Och sen, sakta i backarna här nu, det här är inte riktigt vad vi kan tänka oss. Ni måste förstå att den här gruvan, det är inte vilken gruva som helst, utan det ägs av ett australiskt bolag. Ja, så ja, det stämmer. Ja, och det i sin tur ägs av Rio Tinto Zinc. Och vad är Rio Tinto Zinc? Jo, det är en av världens största råvaruföretag. Och det har företag i alla möjliga delar av världen. Ja, säger jag. Men det är ju er konkurrent i alla fall. Jo, det är det, säger han. Men det må vara att man i nationalekonomi säger att konkurrens är det som driver. Men så är det inte i verkligheten. De är en maktfaktor. Vi vill inte utmana Rio Tinto Zinc. Så min idé om en lösning där, den faller platt här på hur makten ser ut. De här stora företagen, med andra ord, är inte bara ekonomiska maskiner, utan de har också en maktkomponent i sig hela. Det är nyttigt att höra och nyttigt att påminna sig. Så Boliden blir inte intresserad av att gå in här och göra någonting. Och det innebär att gruvan fortfarande står där. Men där kommer också det här då med utveckling in, och lite grann vem som styr den här utvecklingen. Ur det här bolagets perspektiv så är ju Bougainville en av ett stort antal gruvor. Så funkar det inte där, ja, då ökar vi produktionen någon annanstans. Så de klarar sig hela tiden. Det ledde till ett intressant försäkringsfall som jag kan komma in på. Men återigen så ser vi att, så alltså, det är inte fattigdom som sådan som genererar konflikten, utan det är andra saker runt omkring det här. Vad de här människorna och vad Sam och hans grillarörelse säger är ju att det är hur de här pengarna har använts. Det är det som vi invänder emot. Vi skulle kunna tänka oss det här under en del andra omständigheter som var mer respektfull mot oss, gav oss någon slags del i det hela. Och han talar till och med om att vi blir ju inte, vårat folk blir ju inte ens anställda där, utan det är bara folk som kommer utifrån. Så jag tycker det här illustrerar då kopplingen här mellan fred och utveckling. Ja, eftersom han har berättat så mycket av historien så måste jag väl ta den ända till slutet. Och slutet på det hela blir en intensiv förhandling. De här två sidorna, Sam och regeringen, vägrar träffas. Och det blir då vad medlingslitteraturen beskriver som shuttle diplomacy. Alltså man åker mellan den ena till den andra. Så att jag åker då från den här mötet med Sam ut i skogen, så tar jag mig tillbaka till Port Moresby tillsammans med mina kollegor från universitetet. Så diskuterar vi med dem och så åker vi tillbaka så här. Och vi försöker få till stånd direkta möten mellan parterna. Och jag nämner då den där skolan som jag såg på vägen ner. Och de säger nej, vi kan inte träffas. Varför kan inte det? Nej, vi har ingen garanti för säkerheten. Jag säger, ja, men du kan ha med dig dina egna mannar som kanske håller din säkerhet. Ja, det är inte det jag är rädd för sen. Jag är rädd för att mina mannar kommer att slå ihjäl den andra. Så det var ju också en intressant tanke.
Alltså han kan inte hålla kontroll över Kina. Så ingen sida vill träffas. Så det enda lösningen för att få till stånd en dialog är då en bandspelare. Och detta är en innovation, tror jag, i medlingslitteraturen. Så vi spelar in vad Sam säger. Sen så åker vi med detta band över på andra sidan, där översten på den sidan som ska sköta förhandlingarna hör bandet, och sen så spelar han in sitt svar, och sen åker vi tillbaka med svaret, och sen åker vi så här fram och tillbaka med det här bandet och försöker få till stånd en förhandling på det här sättet. Och slutresultatet av det hela blir att bägge parter är överens om en sak: vi kan inte lösa den här grundfrågan om öns ställning och så med mindre än att vi får till stånd ett eldupphör. Så länge vi skjuter på varandra så går det inte att ha en seriös förhandling. Så låt oss få till stånd ett eldupphör. Och jag är då tveksam till detta med eldupphör. Vilket kan synas märkligt. Men återigen, medlingslitteraturen säger oss att om man fryser en konflikt på den punkt där vapnena står och där de tystnar, så blir det ofta en permanent frysning. Ni kan tänka på Nordkorea och Sydkorea. Det är en låst där vapnen upphörde att användas 1953. Och detta är ju nu 70 år sedan, eller nästan. Så att det står sig bra länge. Så jag tycker att man ska försöka förhandla, men liksom lägga in det här med eldupphör i den lösningen av själva problemet med öns ställning och gruvan. Men det vill de inte. Och då är ju naturligtvis dilemmat här att det är ju inte jag som är medlare som ska tala om hur det är, utan det är ju deras konflikt. Det är de som ska bestämma hur de vill ha det här, och nu vill de ha det här vapenstilleståndet. Så då hjälper jag till att ordna det här vapenstilleståndet. Och det innehåller ett antal intressanta frågor, därför att gerillan litar inte på regeringen. Så de säger att enda sättet vi kan gå med på ett vapenstillestånd är att det finns en internationell fredsbevarande operation här. Så jag måste då alltså, för att få till en internationell fredsbevarande operation. Och då säger regeringen självfallet aldrig i livet. Det här är en intern konflikt. Vi vill inte ha någon internationell FN-trupp eller någonting i den stilen. Och då vet ni alla vad lösningen är på detta. Jo, jag säger till regeringen, byggt på ett exempel från Nicaragua, att ni som suverän regering kan ju inbjuda vem ni vill att komma och titta på vad ni vill. Ni bjuder in, det är ju en del av er suveränitet. Så mitt förslag är att ni bjuder in ett antal internationella observatörer som ser att den här överenskommelsen hålls. Och därmed är det ni som gör det, det är inte en internationell operation. Ja, det tyckte regeringen var okej. Och grillan sa, ja, det är bra, hur säkert det kommer några internationella personer. Men de måste vara rätt sorts, det får inte vara grannländer. Australien var de särskilt skeptiska mot, Nya Zeeland, Indonesien. Det måste vara länder som är bra på mänskliga rättigheter. Så då får jag av dem en lista på vilka länder de accepterar. Och det är då Sverige, Norge, Danmark, Nederländerna, Kanada. Och sen säger de, Ghana ska vara med också. Det är lite överraskande. Och så tar jag den här listan, så åker jag till regeringen här och säger, de vill ha med de här, och så vill de ha med Ghana. Ja, Ghana, ja, det är bra. Det är bra med Ghana. Så det blir en internationell specialfredsbevarande operation som består av de här länderna, som leds av då Ghanas ambassadör i Canberra i Australien. Och en svensk, två svenskar är med i det hela. Och ni kan undra, varför Ghana? Jo, men det är ju det första afrikanska landet som blir självständigt från kolonialismen 1957. Och här borta i Papua Nya Guinea så har man ju följt detta givetvis. Ghana har alltså denna speciella ställning. Och Nkrumah är en bekant person, så att säga. Man lever med i detta. Så de är inte så isolerade som man skulle kunna tro. Ute i djungeln lyssnar man på BBC på natten och hör om Litauen. Och alla är införstådda med att Ghana är det rätta landet att ha med. Så det blir en fredsbevarande operation. Och det blir ett eldupphör. Och det var, kan jag säga, själva belöningen för min del i det här var att vandra runt på den här ön dagen efter eldupphör. För som ni förstår, det här är ju i Söderhavet. Där är allt det här som svenskar drömmer särskilt om. Alltså palmer som välver sig ut över det blåa vattnet och
de vita stränderna och så vidare. Och de hade varit helt öde. Det var bara en enda idiot som hade vågat gå dit och bada. Och det var jag själv. Det var liksom oemotståndligt. Men dagen efter eldupphöret så är fullt med folk på stranden. Man spelar fotboll. Marknaden öppnas. Marknaden är igång. Soldaterna i vägblockaderna där av olika slag slappnar av och talar om hur gärna de vill åka hem och hur trötta de är på den här konflikten. Alltså man kunde väldigt tydligt se den enorma mentala effekten av ett även ganska begränsat krig och hur människor blir rädda och hur den här rädslan formar dem. Och det här har ändå pågått ganska kort tid. Och när det väl upphör, hur man försöker normalisera så snabbt som möjligt. Och det skulle jag säga är då en viktig del varför fred är kopplad till utveckling. Alltså det, freden gör att man behöver inte tänka på sin egen fysiska säkerhet. Man behöver inte känna att man är under en terrorregim av något slag. Och det är det som också skapar möjligheten att leva vidare. Och det är en av de stora frågorna tycker jag. Om krig har pågått så länge som de har i ett antal länder som vi alla känner väl, som Afghanistan, Syrien och så vidare. Vilka effekter har det här på människors psyke under en period? Klart underbeforskad frågeställning. Ja, med det här vill jag då liksom försöka koppla ihop det här med utveckling och fred. Och för min del att hamna i den här situationen, jo, och att jag hade idéer om hur man skulle hantera den. Det bottnar ju både då i att jag hållit på med fredsforskning i universitetet och läst medlingslitteratur och följt de här konflikterna i världen och så. Men det hade också en annan rot, och det är att det första jag engagerade mig i vid universitetet var att bygga upp en kurs i u-landsfrågor med biståndsteknik. Mm. Som kom med ett förslag 1967. Några få av er har gråa hår eller inga hår. Ni kommer ihåg hur det var. Alltså här var en kampanj för att få till stånd 1%-målet. Och det började gå riktigt framåt att vi skulle ha 1% av BNP i någon form till bistånd. Och då började någon tänka på, ja men vi måste ju ha folk som ska göra det här också. Alltså måste vi ha utbildning. Och Olof Palme blir attackerad mer eller mindre på tåget mellan Uppsala och Stockholm. Det är mycket som händer på det tåget. Av en grupp entusiaster ledda av en sedermera biskop Jonsson som säger, nu måste vi ha kurser och undervisning i det här med u-landskunskap. Och Palme säger, ja, jag ska ordna det. Och så ger han tilläggsdirektiv till en utredning som sitter då. Det sitter alltid någon utredning. Men den här heter då YRK-utredningen. Och den skulle ge praktiska utbildningar för akademiker. Och där la man nu in då en fråga som heter, en kurs som heter U-landsfrågor med biståndsteknik. Ni hör att det är teknik som är viktig. Det var tillsammans med museiteknik och alla andra möjliga tänkbara ämnen. Så där fanns den här kursförslaget. Och det utarbetades av någon på SIDA. Och så kom det på remiss till Uppsala universitet. Och rektor Segerstedt tyckte att det här var en god idé. Men han gav i uppdrag till några stycken, och av något obegripligt skäl så fick jag tillsammans med en ung dam som då hette Lena Salin, som sedermera heter Lena Wallensten och som gärna hade varit med ikväll men inte kunde, och en ung man som heter Bo Schiller. Vi fick i uppdrag att rita om den här kursen, och den som gav oss uppdraget via Segerstedt var en som flera av er känner, som heter Ingvar Karlén, som var chef för den internationella kansliet där. Vi fick rita om den här kursen och göra den lite mer akademisk, och sen fick vi i uppdrag att starta den här kursen. Och jag tänkte på det där efteråt, alltså vi startade ändå 1970, så vi var ju 23-24 år. Vi fick det här uppdraget att hålla på med det här, det var ju ganska otroligt. Men lite grann av baksidan förstod jag när man hör pratet i universitetskorridoren. Då säger de, ja, låt ungdomarna hållas. Det här är ändå bara en dagslända. Och sist jag kollade så ges kursen fortfarande i Uppsala. Snart 50 år senare så har den fortsatt. Så jag höll på med detta, och det ledde mig bland annat till Etiopien och att vara med i utvärderingsprojekt och sånt. Så få en ordentlig insikt i jordbruksekonomi och sådana saker. Och de här erfarenheterna, både av att hålla på med fredsforskning, och institutionen för fredsforskning kom ju till lite senare. Jag fick den här professuren 1985, vilket är faktiskt ganska exakt 30 år sedan på dagen.
Så att båda de här stråken har funnits hos mig hela tiden. Att man ska ha både det här utvecklingsperspektivet med ekonomi och sånt och det här fredsperspektivet. Det har jag försökt använda på olika sätt. Ett av dem är det projekt som Lennart Wolgmuth och jag drog igång, att ha en särskild professur, en gästprofessur till Claude Ackes minne, som ett arrangemang mellan Nordiska Afrikainstitutet och Institutionen för freds- och konfliktforskning. Där vi då alltså kan bjuda in under ett halvår en duktig forskare från ett afrikanskt universitet att vara i den här miljön av Afrikainstitutet och fredsforskningen, som är så att säga utveckling och fred tillsammans. Och så ett program som har rullat på ganska så fint, tycker jag. Ja, det är sådana här saker jag tänker på då när jag får det här FUF-priset. Så än en gång, stort tack för det. Och det finns säkert mängder med frågor och ämnen vi kan diskutera med utgångspunkt från det här lite konkreta fallet med Bougainville, om ni vill prata om det. Så, tack ska ni ha så här långt. Tack så hemskt mycket, Peter. Ett spännande exempel. Nu är det så här att eftersom vi spelar in det här, när ni har frågor så talar den här micken. Och vem skulle vilja börja ställa någon fråga? Varsågod. Och säg gärna vad du heter. Jag heter Jonathan. Den är på, eller? Ja, den är på. Ja. Jag var lyssna på någon som är med i någon FN-panel för fredsoperationer, och han sa att utvecklingen nu har vänt vad gäller antalet konflikter och antalet som dör från konflikter. För att den generella trenden de senaste åren har ju varit att antalet konflikter sjunker, och du nämnde nu också att i 2050 så kommer också fortsätta trenden om utvecklingen går framåt, och då kommer antalet konflikter också sjunka. Så vad har du också hört om nya rön kring att antalet, eller om man ser på dagsläget, så är det fler konflikter än för några år sedan. Vad tror du om den utvecklingen? Ja, tack. Det är roligt att höra. Det betyder att ett pressmeddelande vi gjorde för en månad sedan har trängt igenom. Det är gott att höra. Det som jag leder nu är det program som vi kallar för konfliktdataprogrammet, som du kan ladda ner, Uppsala Conflict Data Program. Så det kan du ladda ner på en app om du vill, så kan du följa det. Och det vi gick ut med i början på januari var att 2014 en skarp förändring mot åren innan. Och då har vi bara tittat på de stora situationerna, de stora krigen. Och de är då jämförbara tal, 10 stycken 2014, medan de 2013 var 7. Och detta, om man vill, kan man ju säga att det är nästan 50% i ökning, men det är så små tal. Men om man tittar längre tillbaka så kan man säga att vi får gå tillbaka till 2000 för att hitta lika många konflikter eller krig. Och om vi går tillbaka ända till 1991 så är det 15 krig. Så att det har varit alltså en nedgång, som du sa. Men på något sätt ser det ut att vara en vändning nu. Det vi vill göra för att kunna göra det helt ordentligt jämförbart är att även ta med de mindre konflikterna. Men de är svårare att snabbt få information om. Så det håller vi på med. Så det kommer en lite senare rapport. Men jag tar det här i alla fall som intäkt för att säga att 2014 kan vara ett trendbrott. Det kan vara att det går uppåt. Men det vet vi ju inte. Men det är definitivt någonting att vara väldigt oroad över och väldigt bekymrad över att vi ser den här förändringen. Och jag ser den på flera plan. Det ena är att det är mera krig. Totalt, som jag sa. Och ni vet vilka vi talar om, men bara för att påminna er så är det Ukraina. Det som inte fanns tidigare, det är Gaza som inte var med tidigare, det var flera år sedan. Och det krig vi såg i Gaza är ett av de värsta mellan palestinier och israeler på flera decennier. Och det är naturligtvis Syrien och kombinationen där med Irak. Det är också Afghanistan, Pakistan som har varit med länge. Det är Nigeria, Somalia. Jag tror att det där blir 10 om man räknar ihop. Jag kan ha glömt något. Så det är alla de här konflikterna. Och man kan fundera, finns det några gemensamma drag i de här eller inte?
Men det är oroande. Men det som jag tycker är ytterligare ett element som är oroande är att de här konflikterna och aktörerna i de här bryter mot ett antal principer vi har haft för hur man ska lösa konflikter. Och den viktigaste är det här med territoriell integritet. Ungefär det som var uppe i Bougainville. Alltså, vad är en stat och vad är statsgränserna? Och det finns en överenskommelse om att de här gränserna som vi har nu, de ska vi inte ändra med mindre än att vi förhandlar med varandra om att ändra de här gränserna. Men under 2014 har vi sett ett antal brott mot den här principen. Och en av de värsta är naturligtvis Ryssland, som har varit med och arbetat fram de här principerna. Och tidigare var den som stenhårt höll på de här principerna. Och så plötsligt så annekterar man Krim utan någon som helst rimlig process. Och det är totalt brott. Och sen så understödjer man ju då de här olika grupperingarna i östra Ukraina. Men till det här hör också frågan vad vi ska kalla den på svenska. ISIS, ISIS, IS, Daesh säger de på arabiska. Som ju medvetet också ifrågasätter gränserna i arabvärlden. Och det finns en video där man kan se det, hur de gräver upp gränsposteringarna med en stor grävmaskin för att markera att här finns inga gränser, utan nu ska det bli ett kalifat här. De ifrågasätter också gränserna på ett väldigt tydligt sätt. Och likadant Boko Haram, som ju mest kan identifieras med Nigeria kanske, men som ju har en plan om ett kalifat också där i centrala Afrika. Och det är lite oväntat, den typen av utmaningar och som bryter mot de normer och regler som har funnits. Det finns skäl att grubbla på de här gränserna, men frågan är liksom, hur ska man ändra på dem? Den andra principen som jag tycker har brutits, och det ser vi bara som sent som häromdagen, är ju den om att civila ska hållas utanför stridshandlingar. Och att i själva verket har istället civila blivit väldigt tydligt utsatta för målmedvetna attacker från ett antal aktörer. Vi behöver kanske inte gå närmare in på det. Så att det andra stora problemet, jag tycker att de här principerna som vi har sakta lyckats få fram, de ifrågasätts. Och det tredje är ju då den totala frånvaron av internationella organisationer som lösare av de här konflikterna. De saknas ju nästan helt, och det tycker jag är väldigt beklämmande. Ja. Tack så mycket. Ja, varsågod Lennart. Ja, tack för den intressanta inledningen. Du skulle ju tala om den här kopplingen mellan akademi och, alltså forskning och verkligheten, och En stor sak som du jobbar mycket med är de här smart sanctions. Mm. Men vad som är intressant här är just att se vad är det som gör, vad är det specifika kopplingen med forskningen. Mm. Sen skulle jag, om du hinner också, vilja höra lite grann. Du, lite grann höll vi på tillsammans, men du var ju ansvarig för medling i Sudan också en gång i tiden. Mm. Och där var det ju verkligen att försöka använda akademin som en resurs. Kan du beskriva det också? Jag behöver inte ha det. Vad skönt. Ja, sanktionerna, ja, de är ju också ett sätt på vilket det här med så att säga, ekonomi och politik eller fred och utveckling kopplas ihop. För vi har haft de här traditionella typerna av sanktioner har ju gått ut på någon slags belägringsmodell. Alltså man belägrar ett helt land, skärs av. Och sedan så hoppas man att det ska bli sådana ekonomiska problem i det här landet så att i slutändan det blir en revolt mot regimen och så får man fram det man vill ha utifrån. Och det finns ganska dåliga eller få exempel på att det här verkligen fungerar. Det vi ser ofta i sådana där sammanhang är att istället blir en uppslutning kring regimen. Alltså att folk säger, okej, vi gillar inte det här, men det är i alla fall den regim vi har och de här andra utanför ogillar oss. Så förlagningen finns det ju ingen anledning att samarbeta med dem, utan vi knyter oss ihop kring regeringen. Så man får en sån här uppslutningseffekt istället. Och det här påvisades ju i en artikel för länge sedan av Johan Galtung, som är en av hans riktigt, riktigt bra artiklar. Så ur detta föds då idén, då ska vi försöka göra sanktioner på ett annat sätt.
Och det var det som du hänvisar till. Så jag blev indragen i ett stort projekt som finansieras av Utrikesdepartementet. Så det var ett samarbete mellan departementet och institutionen för FNs räkning. Att ta fram och förbättra alternativa typer av sanktioner som vi då kallade för riktade sanktioner. Och i media blev de snabbt smart sanctions. Så det är smart, som sagt, till skillnad från de här andra sanktionerna. Och smart sanctions skulle då vara att man riktar dem mot specifika individer eller mot specifika typer av varor som är centrala för en regim. Och individer skulle ju vara att man listar dem och så säger man att de finansiella resurser som de här individerna kontrollerar, de blir frysta så de kan inte använda dem. Man beslagtar dem inte, men man fryser dem. Eller man hindrar dem från att resa till olika ställen och kanske sköta om sina finansiella tillgångar i andra länder. Och det här med varor, det skulle vara att man hindrar försäljning av vissa typer av varor. Ja, och det mest typiska exemplet där är väl diamanter. Alltså att det visade sig att en hel del krig i Västafrika och i Kongo kunde hållas igång med hjälp av smuggling av diamanter. Och diamanter är ju väldigt praktiska. Man kan ju ha en liten sån här vanlig liten portfölj och stoppa in ett antal diamanter där och så tar man med sig de här så det går lätt att frakta de här och sen sälja dem till ett gott pris och sen använda pengarna för att köpa vapen. Och det blev till och med en film om det här som heter Blood Diamonds som hjälpte till att lyfta det här. Det är sällan man får sån skjuts med hjälp av Hollywood, men det är kanske en modell för framtiden. Och det här gjorde väldigt intressant. Gjorde diamantindustrin väldigt bekymrad. För diamanter är ju då förknippad med romantik och kärlek och det är ju trevligt med diamanter och vem vill inte ha en diamantring och så vidare och så vidare. Och det här med blood diamonds gjorde ju att det här blev bekymmersamt, det blir identifierat med någonting obehagligt. Så diamantindustrin i sig själv införde ett licenssystem så att man markerade att de diamanter som säljs då i juvelerarbutiker, de är licensierade att de inte kommer från ett konfliktområde. Och det här har jag nu uppmanat studenter att när ni känner er sugna på att köpa en diamant en ring när det är förlovningstider eller så, gå in till den här diamanthandeln och fråga om de här diamanterna är licensierade. Och så skickar ni en e-post till mig. Och det har jag fått. Jag har kommit e-post. En kom från en flicka som sa jag jobbar i en juvelerarbutik. Och jag tog upp det här med chefen. Chefen blev så arg och förbjöd mig att i fortsättningsvis tala om denna sak överhuvudtaget. Det är lite svårtolkat. Så jag är inte riktigt säker på hur den här licensieringen har trängt igenom. Men det var ett intressant försök att komma åt. Och det är den här typen av sanktioner som nu är de som används. Och vad vi gjorde i det här projektet var att liksom gå igenom vad krävs det lagstiftningsmässigt, vad krävs det för kontroller hela vägen för att man ska se till att inte olika personer eller smugglare kan ta sig runt de här sanktionerna. Jag tror att sanktionerna på det viset har blivit bättre. Och ser vi på EUs sanktioner nu mot Ryssland så är det enbart såna här sanktioner. Man har listat ett antal ryska personer och det är de som har fått sina tillgångar frysta utanför EU, i EU utanför Ryssland. Inte i andra delar av världen dessvärre. Och EU har också använt det här i fallet Zimbabwe. Och herr Mugabe är en av de som har drabbats av det här. Och det finns många som säger att enda skäl för honom att vilja bli ordförande för AU är att det gör det möjligt för honom att resa. För med EU-sanktionerna kan han inte besöka Europa, men som chef för AU kan han göra det. Därför att då kommer han från en internationell organisation. Och Mugabe själv har ju setts shoppandes. Det finns bilder på honom där han shoppar i Kuala Lumpur. För Sydostasien är ju inte med i EU och har alltså inte tillämpat de här sanktionerna. Där kan han köpa alla de här märkeskläderna så som han vill ha. Men han kan inte åka till Paris och köpa dem.
Men det är ju alltid bättre att köpa dem i Paris, eller hur? Så att de här sanktionerna märks, och de här ledarna kan man förstå när man hör dem yttras och så irriterar dem. Det är inget roligt, man vill inte vara utsatt för det här. Och de som jag tror mest har tagit intryck av den här typen av sanktioner är de burmesiska generalerna. De gillar inte att vara utsatta för det här. Vi är generaler, vi styr det här landet, vi står för dess nationella självständighet och så vidare. Vi ska inte behöva bli utsatt för det här. Och där har man också då modifierat sin politik och då blivit bortplockade från en del av de här sanktionerna. Så att det har haft en viss effekt. Man kan diskutera om den är tillräcklig eller inte. Men de här sanktionerna tror jag på det viset är väldigt nyttiga. Prata gärna mer om det, men jag tycker återigen är det ett intressant fält där det här med ekonomi och utvecklingsfrågor hänger ihop. Och tanken med det här är ju att vi ska inte göra ett helt land urarmat av de här sanktionerna, utan vi ska bara göra vissa grupper som är särskilt ansvariga för vissa beslut. Vi ska göra dem utsatta för det här, och förhoppningsvis så ska detta leda till att de ändrar sig. I fallet EU så har man då inte riktat de här sanktionerna mot Vladimir Putin själv. Utan istället har det riktats mot olika personer som finns i hans omgivning. Och förhoppningen är väl att de i sin tur då ska ha en påtryckande effekt på Putin. Och det är klart, här finns ju då problemet i de här sanktionerna. Lägger man dem direkt mot en annan statsledare så blir det ju sen väldigt svårt att föra någon dialog eller diskussion med den personen. Så därför så riktar man det runt om snarare än mot ledaren. Ja, och då ska därmed ekonomin i stort inte påverkas. Alla ledare som blir utsatta för den här typen av sanktioner mot sig själva eller mot sin omgivning använder detta naturligtvis som ett argument för varför landets ekonomi är så dåligt ändå. Och det är naturligtvis svårt för medborgarna att verkligen kolla sanningshalten i det här. Men Zimbabwes ekonomi har varit urusel, och den var det redan innan sanktionerna. Men det blir ändå att man skyller det på sanktionerna, och nu gör Ryssland något liknande. Du hade en fråga till. Sudan, ja. Alltså vår idé där var ju att försöka hitta, det var ju många idéer, men en var ju att försöka hitta en neutral plats där parterna skulle kunna prata med varandra. Och då tänkte vi att universitetet skulle kunna vara en sån. Och att ofta är det, och det har jag upplevt också eller varit med om när det gäller Israel och Palestina, alltså att universitetsmiljön som sådan uppmuntrar till diskussion och prövande av idéer. Den ses som relativt neutral, och därför kan det vara en bra plats där parterna kan komma och resonera med varandra och träna, testa idéer och se hur den andra sidan ser på det. Och det var lite grann sådana tankar som låg bakom vårt initiativ där med Sudan. Och, som sagt, jag har gjort liknande med Israel och Palestina som fungerade förbluffande bra. Alltså det som händer i sådana här sammanhang är att en hel del fördomar och stereotypier om den andra sidan försvinner. Man upptäcker att vi är personer, att det finns resonabla personer på bägge sidor. Och då ger det förhoppning om att vi kanske kan lösa det här. Och man kan också i ett sådant seminarium titta på olika tänkbara lösningar. Det som så här hjälpte till i det här Bougainville-fallet att få till stånd en rimlig dialog, det var Åland. Alltså jag kunde berätta för de här personerna om Ålands autonomi, som de givetvis aldrig hört talas om. Men efter ett tag så blev de alla intresserade att åka till Åland. Jag vet inte om jag skulle rekommendera det med tanke på hur det är på de här färjorna. Tack men... så mycket. Någon mer? Oj. Jag ska prata kortare. Jag heter Anja och jag undrar vilka är de viktigaste personliga egenskaperna som medlare? Det låter ju som att man ska vara ganska kreativ och påhittig när det gäller hur man formulerar sig och så. Mm. Ja, alltså allting kan man lära sig. Så att jag tror inte att det är några specifika personliga egenskaper på det viset. Men man behöver nog vara
relativt lyhörd, alltså försöka lyssna ganska mycket på de här personerna, höra exakt vad de säger. För det kan ju finnas nyanser som är viktiga att använda sig av. Så det tror jag är en del i det hela. Det andra som har, åtminstone i mitt fall har hjälpt till, det är ju att kunna en väldigt massa andra konflikter. För då kan man se alla de här fredsavtalen och sånt som har ingått. De kan man se som en stor, ska vi säga, en reservoar av tankar som man faktiskt kan använda. Så jag nämnde då att jag använde det här med Nicaragua, hur de hade gjort för att ta emot internationella observatörer. Och Åland och sådana här saker kan plötsligt bli väldigt relevanta. Även om varje konflikt, så att säga, av parterna själva beskrivs som helt unik. Och det får man inte ta ifrån dem. Den är helt unik. Även om jag känner igen 20 stycken liknande konflikter, så är den här ändå unik. Och att de måste hitta en unik lösning. Det är viktigt. Så det är väl lite diplomatiskt hantverk i det hela också. Och som sagt, jag tror att det hjälper att ha många idéer med sig, och sen plötsligt så blir de relevanta eller intressanta. Jag tror också att det är, som du säger, att det är en process som är lite kreativ. Man lyssnar och man suger in det där, och så vänder man på saker och ting, och så lyssnar man på den andra, och då vänder man, och så försöker man kombinera ihop det hela. För min del leder det till att jag tror att de flesta konflikter i princip är lösbara. Det går att hitta sådana här lösningar även om det ser helt omöjligt ut. Men det svåra, och som också var fallet i Bougainville, det svåra är ju egentligen inte det att hitta en bra lösning, utan det svåra är att få den genomförd i praktiken. Alltså få politiska ledare att säga, ja, jag satsar på den här lösningen och jag satsar min politiska kunskap på det, och bägge sidor ska göra det. Och det visar sig svårt. Så i Papua Nya Guineas fall så var det en koalitionsregering som låg bakom det här. Och det var väldigt tydligt när jag träffade regeringen att alla i partier i den här koalitionen var inte lika överens. Men just då när jag var där så var det, så att säga, de som ville ha en dialog som hade övertaget. Några månader senare svängde det, och de som ville ha en militär lösning tog övertaget. Så att där måste alltså då en statsminister och en annan lägga hela sin tyngd på att, ja, men jag vill verkligen genomföra det här. Och likadant med grillarledaren, där båda grillarledarna levde, också satsa på det. Och det är inte så lätt. Sam var villig att satsa, men Francis var inte lika villig att satsa. Så att det ligger ju helt utanför medlarens möjligheter. Att det måste parterna själva ta ansvar för. Och det är egentligen så det måste vara, därför att det är ju deras lösning. Det är de som ska leva med det här. Så de måste ju veta vad det är de satsar på. Men man skulle vilja se att de satsar på det. Och går man igenom ett stort antal konflikter i världen idag, så skulle jag säga att det går för oss akademiskt, så att säga, att säga, jo, här finns det lösningar på allihopa de här. Men vi kan se hur parter, när konflikter har pågått länge, blir experter på att blockera olika lösningar och hindra dem. Och de anar vad man ska ta vägen, och de hindrar det så snabbt som de bara kan. Därför att de inte är intresserade av en lösning, av en mängd olika skäl. Och det tycker jag är tragedin. Jag tror att det, i din fråga där, tycker jag det ligger där, att här under 2014 så har vi haft en hel uppsättning ledare som har drivit konflikter, men egentligen varit nöjda med det. De vill inte hitta en lösning. Och då är de med i förhandlingar, men då trixar och fixar och donar, och det blir ingenting av det. Tack. Vi ser, jag tror du hade lyftat. Ja, Ulf heter jag, redaktör för Amnestys tidning Amnesty Press. Alltså, jag tänkte på den sanktionen, är ju spännande. Och då undrar jag så här, hur tänker du med tidsaspekten på sanktionspolitik? Som EU införde sanktioner mot Uzbekistan 2005 efter massakern i Andijan. Mm. Och då var kravet att det skulle vara en internationell undersökningskommission som tilläts komma in i landet. Och sen så gick åren, och sen så började man säga att, ja, nu temporärt upphör vi med de sanktionerna. Och sen tror jag det sista var väl ett vapenembargo som man sen hävde. Och Karimov sitter kvar, och det är ingen som har undersökt. Alltså, hur länge är det meningsfullt att ha
ha sanktioner. Och jag tror det var Indiens premiärminister Modi som väl hade inreseförbud till USA för inblandningen i hetsjakten mot muslimer i Gujarat 2002. Och nu i all tysthet så var USA tvungen att ta bort det inreseförbudet för att han skulle kunna åka till Vita huset och träffa Obama. Alltså, hur länge ska man hålla på? Och hur ska man avveckla sanktioner som inte lyckas? Ja, det är jättebra frågor. De längst pågående sanktionerna har ju varit USA mot Kuba. Och det hände ju något lite spännande här före jul, eller före nyår, när Obama bestämmer sig för att åtminstone upphäva den diplomatiska sanktionen och alltså återupprätta ambassaderna. Det är ungefär vad han kan göra. Jag tycker att det är ett erkännande så att säga, av verkligheten som är bra. Men det ursprungliga syftet var ju att Castro-regimen skulle bort. Och den sitter ju där fortfarande. Så att den svårigheten är alltså att erkänna att man har misslyckats med en sanktion. Att den inte har uppnått. Därför att misslyckandet eller att erkännande av det blir en poäng för den andra sidan. Man är rädd för att det förstärker den sidan. Så där, vi hade rätt. Och då blir det lätt så här att sanktionerna håller på i 50 år. Därför att man inte hittar man har inte modet så att säga att gå emot den opinion som säger att man ska inte misslyckas. Så jag har inget riktigt bra svar på det där, men man kan säga att vanligtvis brukar sanktioner upphävas genom att man ser någonting som man kan bygga det på och säga att ja, men här har skett vissa förändringar, här är vissa förhoppningar, och så upphäver man dem. Och det är relativt få som är sån där riktigt spektakulär framgång. De som har brukar nämna som riktigt bra, jag nämnde Burma som ett fall, där finns det saker och ting att peka på. Ur MR-perspektiv så skulle jag inte vara nöjd med de förändringarna, men politiskt ser jag att det gör att man kan upphäva sanktionerna. Ett av de mest typiska exemplen på framgång är mot Libyen till följd av den här Lockerbie-historien, när man Libyen till slut erkände att man låg bakom det här. Och inte bara erkände det, utan man skickade två personer till en domstol, en skotsk domstol som blev då placerad i Holland, eller Nederländerna. Och man betalade kompensation till familjerna, en ganska rejäl kompensation. Och då efter det så upphävdes sanktionerna. Så det var väl också en ganska tydligt fall att det lyckades, man hade någonting bra att hänga det på, och hänga upp det på. Ja, de kan man säga är framgångsrika fall. Liberia skulle man kunna räkna in också. Charles Taylor var ju den som höll på med den här diamanthandeln, och det var ganska tydligt att diamanthandeln blev svårare för honom i och med all den här uppmärksamheten. Så någonstans där 2002 så gick han över istället till timmer och börja hugga ner regnskor och skeppa ut timmer. Och det var precis när vi höll på med det här projektet som Lennart sa. Så vi tog upp det i vårt projekt, och det var ett projekt som bestod alltså både av officiella representanter för ungefär 30 regeringar och olika civilsamhällesorganisationer, forskare och praktiker som visste hur man kontrollerar flyg och gränser och sånt där. Och då tog vi upp det här med timmersanktioner. Och jag tyckte att vi skulle då ha med i rapporten, skulle vi ha med det här med timmersanktioner. Ja, då kom den kinesiska representanten till mig och så sa hon: ja, tar du med det här om timmersanktioner i din rapport så kommer Kina gå emot din rapport. Oj då. Det var ju dramatiskt yttrande. Och eftersom då UD var med i det här så tänkte jag bäst jag kolla med UD vad de tycker och säger. Ja, men det här är din rapport. Det är inte UDs rapport. Så skriv i den här rapporten det du gillar. Och sen får vi ta hand om det här. UD kan alltid distansera sig från en akademiker i Uppsala med knäppa idéer. Så att det löser sig. Så jag tog med det i rapporten. Och sen la vi fram den här i säkerhetsrådet i februari 2003, och där sitter då alla säkerhetsrådets medlemmar, och Hans Dahlgren var då Sveriges, han var kabinettssekreterare, så han presenterade den här
Och jag sitter i raden bakom då. Och så tittar jag efter vilka är de andra. Och då ser jag att rad bakom på många av de andra är precis de här personerna som har varit med i hela sanktionsprojektet. Och de alla yttrar sig vänligt om vår rapport. Och så efteråt så går jag fram till den kinesiska representanten och så säger jag, såg du inte att jag hade med det här med timmersanktioner i rapporten? Jo då, säger hon. Det gjorde jag. Ja, men du sa ju att ni gillar inte det. Då säger hon, ja men Kina kan ändra sig. Och det visade sig mycket riktigt vad de hade gjort. De och Frankrike var de som importerade det här timret. Och de hade faktiskt bestämt att stoppa den timmerimporten från både Frankrike och Kina. Och därmed så hade Taylor så att säga förlorat sin sista inkomst. Och jag skulle säga att då han då, efter det så kapitulerar han mer eller mindre. Han hade inte längre någon möjlighet att finansiera det. Så det skulle jag säga är en framgångsrikt fall. Och mycket riktigt, där kan man ju då ändra på sanktioner. Man upphävde dem inte, men man ändrar dem efter det. Så då finns det liksom tydliga förändringar som gör att man kan upphäva sanktioner. Jag tror att de har störst effekt alldeles i början, alltså de första ett eller två åren. Sen så börjar andra faktorer komma in och man börjar anpassa sig. Det är vad alla ekonomer säger, att ekonomierna de anpassar sig efter de nya förhållandena. Och då börjar de upphöra ha effekt. Och då tycker jag att där någonstans, efter en två år någonting sånt, så bör man titta efter. Ska vi verkligen fortsätta med den här politiken eller inte? Och då fundera på, vad är nu en bättre politik? Ska vi fortsätta med sanktioner eller ska vi göra någonting annat? Så det skulle väl ungefär vara mitt svar på din fråga. Men det finns inte någon sådär tvärsäkert enkelt svar, men ungefär så skulle jag säga. Jag heter Bertil Odén. Det här du berättar om nu och kategoriseringen av sanktioner gör att jag måste få ställa en kort fråga som är knutet till det. Och det är hur du på den där skalan bedömer sanktionerna mot Sydafrika. Men det jag egentligen hade tänkt fråga om, det var också om du skulle kunna utveckla lite grann det som var du tog upp i ditt första svar här när det gällde de nya aktörerna som inte respekterar vare sig territorier eller det här principen att i möjligast mån hålla civila utanför konflikterna. I och för sig så är det ju inte något nytt vare sig det ena och det andra, men nu med IS och de här aktörerna, vad gör man i den forskningsvärlden nu för att liksom försöka hitta metoder och hur kan en medlingsverksamhet eller någon av något slag hanteras med den typen av aktörer? Ja, det är inga lätta frågor där, men så jag börjar med den enklare då, Sydafrika. Eftersom hela mitt eget intresse för sanktioner bottnar i att jag som gymnasist i Västerås var engagerad i konsumentbojkotten mot Sydafrika. Återigen är det några som kan komma ihåg detta, men vi hade långa listor på vilka produkter som kom där. Och jag minns särskilt då ett vin som hette någonting Cap Constantia, och jag minns apelsiner som kallades Outspan. Och den bok jag gjorde om sanktioner då, den har då en apelsin på omslaget. Och för den generationen var det ju självklart varför den var där, men för en ny generation ingen som förstår varför har en apelsin på omslaget. Det är helt obegripligt. Men det var sådana produkter som vi bojkottade. Och fick Västerås handlare att darra när vi kom och ställde oss utanför. Det var väldigt trevligt. Men frågan var, fungerade det här eller inte? Och det blev då min LIS-avhandling så småningom, om de fungerar eller inte. Och då kom jag fram till ungefär följande enkla maxim. Att de fungerar om det finns en bra opposition. Om det finns en opposition som kan nyttiggöra sig det här. För att den generella tendensen är det jag sa. Alltså att det blir en uppslutning bakom regimen.
Och finns det då några röster som går emot det här och de organiserade och det finns en opposition som går emot, då ändrar sig dynamiken. Och ja, det där tycker jag även fortsättningsvis att det stämmer relativt väl, att det är relativt nödvändigt. Och det är ett av problemen med sanktioner mot Ryssland. Alltså att Putin samtidigt har varit kapabel att marginalisera oppositionen, och alla de som står för mänskliga rättigheter och öppenhet och så vidare har svårt att göra sig gällande och vara kritiska mot vad som händer i Ukraina och så. Men annars så tror jag att det är egentligen det som är grunden för förändring. Det är ju en intern förändring och en opposition. Och fungerar det inte med sanktioner, så tycker jag att då bör man fundera på, finns det andra vägar då att stödja en opposition? Och hur ska det gå till? Och i Ryssland har man ju nästan medvetet så att säga spärrat alla sådana vägar. Så det är svaret på den frågan. Den andra frågan, och kan man medla eller hur ska man göra med den här typen av grupper som vi talar om? Ja, jag tycker, vi kan börja fortsätta eftersom vi pratar om Putin och Ukraina, så tycker jag där finns det en massa saker folkrättsligt som man skulle kunna göra, som jag tror hjälper till åtminstone att klargöra så att säga de legala argumenten. Jag tycker att Ukraina eller någon annan borde ta hela frågan om Krim till internationella domstolen i Haag. Jag är väldigt förvånad att man inte har gjort det. Och fråga, är det här okej att ett område annekteras på det här viset? Är det okej att göra en snabb folkomröstning på det här viset? Är det förenligt med folkrätt eller inte? Jag tycker inte att det är det, men det är kanske självklart. Men Putin använder faktiskt folkrättsargument för varför det här är rätt. Och att han gör egentligen inget annorlunda än vad västvärlden gjorde som erkände Kosovo. Jag tycker inte situationen är jämförbara. Men så det skulle vara ett sätt att i alla fall komma åt en folkrättsargumentation, och att även om den har svårt att vinna i nuläget, så blir det i alla fall en markering att vi står för de här principerna, att man ändrar inte gränser på det här sättet. Och jag tror att det är viktigt att markera den, för det finns en hel uppsättning sådana här tänkbara gränskonflikter runt omkring i Ryssland. Så det kan åtminstone ha någon slags preventiv effekt. Hur gör man med sådana här grupper som ISIS och sånt, som ju uppenbarligen inte intresserad av några förhandlingar? Och jag har svårt att tänka mig särskilt många förhandlare som skulle vilja åka dit och fråga om man kan diskutera någonting här. Och det är också svårt att hitta någon principiell grund för vad ska man, hur ska man diskutera här. Det är inte så lätt att göra det. Men vi har ju en svensk diplomat som är inblandad i detta, och det är Staffan de Mistura, som ju är FNs representant för Syrien-konflikten. Ja, hans strategi är att man ska få till stånd lokala vapenstillestånd. Alltså, Aleppo är ju den största stan. Alltså kan man då förhandla fram en lösning bara för Aleppo, som i nuläget verkar delat mellan tre olika grupperingar. En som tillhör ISIS, en som tillhör FSA och sen regeringen. Kan man få till stånd någon lösning bara för den, så har man kanske gjort något mycket, eftersom det är en stor stad, mycket symbolisk laddning, och då kanske man kan gå vidare. Och då skulle man hamna i bästa fall ungefär det jag sa med Bougainville. Man stoppar i alla fall stridshandlingarna och öppnar kanske då för en möjlighet till att lösa någonting. Jag tror att rent allmänt att det ofta finns grupperingar även i såna här extrema som rörelser som de här är, som grupperingar som kan vara mera villiga att resonera. Och det är många som har blivit beskrivna som terrorister och faktiskt varit ansvariga för bestialiska dåd, men som det senare visar sig att det faktiskt går att prata med. Man kan säga vad man vill om Arafat, men han gick till slut i alla fall med på en förhandlingslösning som åtminstone ändrade dynamiken i hela Palestina-konflikten. Men han var ju egentligen ytterst ansvarig för en massa ganska obehagliga dåd, inklusive flygplanskapningar och sådana saker. Och palestinier var ju under en period väldigt mycket identifierad med en terrorist.
Men i och med de här förhandlingarna och den Oslo-processen så ändras ju också världens uppfattning om vad en palestinier var för någonting. Och jag tycker på samma sätt så håller de här grupperna, typ ISIS, nu på att ge oss en bild av vad en muslim är för någonting, som ju är helt missvisande. Men kommer man in i någon slags samtalsrelation med åtminstone några i närheten av sådana grupper, så kanske det går. Man kan alltså, samma sak gäller talibanerna. Det kan finnas grupper som ligger, så att säga, är moderata eller kanske inte ens är med, men ändå har förbindelser in som kan vara de som man kan nå fram till kanske. Jag tycker att det är i alla fall värt att pröva och se vad man kan nå med det. Man ska inte ha några stora illusioner, men det är inte så mycket förlorat med att testa och se om det går. Vi börjar dra oss mot 7:30, men någon fråga till kanske? Varsågod. Jag heter Ylva och jag är ju lite nyfiken på vad den långsiktiga lösningen blev på den här ön, Bougainville. Blev den en varaktig eller en riktig fred som du uttryckte i början, och en riktig utveckling? Och, jag misstänker att den kanske inte återfaller i konflikt, men att det händer ju också ganska ofta. Mm. Och om det finns någon... de vanligaste fallgroparna, eller varför lyckas man i en medling som sen kanske återgår i konflikt sen? Vad är det som, vilka återfallsrisker finns? Mm. Ja, det är en jättebra fråga. Därför att det här kommer säkert att skapa lite rubriker här framöver. För att det här som jag beskrev, det inträffade 1990. Och vi fick till stånd det där vapenstilleståndet. Det höll i en 3 månader eller någonting i den stilen. Sen följde ihop. Sen kom det nya förhandlare och försökte få nya vapenstillestånd och så vidare. Och det ena efter det andra föll. Och sen hände någonting som jag tror var väldigt viktigt och som inte fanns med på min tid. Det är med kvinnorörelser. Alltså kvinnornas ställning i Bougainville är förbluffande stark. Av ett enda enkelt skäl. Det är de som äger marken. Och jag kan illustrera det på följande sätt. Att när jag är där så bor jag delvis en tid hemma hos i en familj. Och med en kvinna från ön. Och hennes man som är från Australien. De har 3 barn. Och så ställer jag, som jag tänker efteråt, idiotisk fråga. Men jag ställde den och det blev väldigt intressant svar. Alltså, ja, här har du 3 barn. Är det något av de här barnen som är viktigast för dig? Det ska man ju inte ställa en sån fråga. Det är idiotiskt. Men hon hade ingen som helst problem med det. Hon sa, ja, det är mina flickor. Alltså pojken, honom gifter vi bort i nästa by. Men flickorna, de ska ärva min mark. Och det var ju ett fantastiskt budskap. Alltså hon tittade på mig, hon tittade nästan rakt igenom mig. Det var som att hon ville liksom prata med min hustru, som fick någon riktig person att prata med. Alltså den enorma självsäkerhet som det var, att hon visste att hon äger marken. Och de här flickorna, när hon sa det där, liksom såg ju jätteglada ut. Och pojken liksom sjönk ihop så här, han skulle bli bortgift i nästa by. Det var inte så roligt för honom kanske, men alltså kvinnor hade en enormt stark ställning, starkare än vad de har haft här historiskt. Och det var också kvinnorna som då ägde marken, som då blev uppskopad så att säga av det här bolaget. Och det var kvinnor som gick till män och sa, nej, ni måste ta upp vapnen här för att strida mot det här bolaget, för vi kan inte acceptera det här. Men vad som händer efter några år är att kvinnorna börjar organisera, så det här finns beskrivet i fina uppsatser, artiklar, börjar organisera sig tvärs över de här stridslinjerna. Och så börjar de säga, nej, nu räcker det med det här. Och blev så att säga en fredsrörelse baserad på en genderanalys, skulle man kunna säga, även om de inte använde sådana termer. Och när det började hända så blev de här avtalen bättre. Och kvinnorna var med och i olika konstellationer var med och förhandlade. Så då 2001, alltså 10 år senare, så kommer en lösning som i princip är Ålandsmodellen. Alltså precis samma lösning
som jag och vi hade pratat om 1990, men den kommer 2001. Så Bougainville blir en autonomi, en självstyrande del av det här, men med ett intressant tillägg att när det här självstyret har införts, vilket ska göras inom 5 år, det gjorde man alltså 2005, infördes det. Efter mellan 10 och 15 år så ska vi ha en folkomröstning. Ska Bougainville vara kvar i Papua Nya Guinea eller inte? Och nu är det 2015, så nu har vi kommit till den där gränsen. Så nu från och med i år och de närmaste 5 åren så kan man alltså ta upp den här frågan om en folkomröstning, om man ska vara kvar eller inte. Och jag var i Papua Nya Guinea för 5 år sedan och då lät det för de flesta som att de kommer att rösta för självständighet. Det får vi se. Men och skulle de rösta för självständighet så blir det ju säkerligen stora rubriker här, för att då blir katalanerna glada och skottarna uppmuntrade och så vidare. Men vi får väl se vad som händer. Där ligger det. Det som är tragiskt i det hela är då att Bougainville hade den här gruvan och var då alltså den del av landet som bidrog mest till den nationella budgeten. Men nu är den en av de fattigaste delarna och nu är den helt beroende av den nationella budgeten. Så även i huvudstaden sa de till mig då när jag var där sist, så säger de, ja, men det kanske är bra om Bougainville rösta för att lämna. De är ju bara en tyngd för oss. De har alltså inte öppnat gruvan och gruvan står där bara. Helt oanvänt. Alla grejerna står bara och rostar sönder och så vidare. Formellt sett ägs de fortfarande, det här bolaget. Och bolaget, det kan ju vara en slutkläm. Bolaget vände sig då till försäkringsbolaget. De hade ju försäkrat sin gruva. Och så sa de, vi har försäkrat den här gruvan, nu så anser vi att nu är det dags att ni betalar ut den här försäkringen. Så då skulle alltså gruvbolaget skulle alltså skydda sig själva. Och då säger försäkringsbolaget, nej. Det är ju ett krig som pågår och det är ju force majeure, act of God, så det blir inga försäkringspengar. Och då blir ju gruvbolaget arg och så kör de en rättegång i Canberra i Australien som de är baserade där. Och det där tyckte jag, det här ska bli riktigt intressant, för då kommer vi få ett domstolsutslag som avgör så att säga, vad är ett krig för någonting. Det här kan bli användbart forskningsmässigt. I det här konfliktdataprogrammet har vi en egen definition av vad ett krig är för någonting. Här skulle vi kunna få en riktigt auktoritativ utlåtande från en domstol i Australien. Det kan vara riktigt spännande. Så jag tyckte det här var intressant. Och de kallade in experter som förklarade vad är ett krig och så vidare. Och så var det ett krig som pågick och så vidare. Och det såg ganska lovande ut att det skulle bli definierat som ett krig. Och då skulle försäkringsbolaget klara sig. Men gruvbolaget skulle inte få någon ersättning. Och sen är det utsatt då när utslaget i detta ska komma. 3 dagar innan så blir det en deal out of the court. Så vi fick aldrig veta vad ett krig är. Ja, det var ju väldigt tragiskt. Så vi får leva vidare med vår hemsnickrade definition. Och den är ju väl använd runt omkring i världen. Och den säger ju att ett krig är en situation där minst 1000 människor dör i strider under ett år. Och där det handlar om politiska frågor och där staten är en av aktörerna. Det är ett krig. Och vi har alltså 10 sådana just nu. Och det är osedvanligt många. Men vi ska inte ge upp bara för det. Utan tvärtom, det är 10 utmaningar att tänka på. Det är kanske det vi har börjat med ikväll här. Tack så hemskt mycket. Än en gång. Och med sista frågan så knöt vi ihop säcken också. Ja. Och om du har tid och andra tid så finns det lite enkel förtäring här också. Och som sagt, stort tack.